lot of people think that just saying that you are an entrepreneur, that automatically the success and everything will just open for you. That feeling of always pushing yourself to the next level. That's my lifestyle. That's the way I live. Lite försenad till ett möte här uppe på Tegnérgatan. Ska se vad som händer här. Jag försöker undvika att ringa till klockan är på prick exakt den tid jag har lovat komma. Sådär, nu får jag ta ringa upp henne. Ska upp dit bort. Några minuter sen bara. Hej Sara, jag vill bara säga att jag är någon minut försenad. Jag är på gatan nu, så det är för... Okej, men då dyker jag upp nu. Hej. Bra. Det är bra att ringa oavsett. Även om det är bara några minuter försenad så visar man att man... Man har dem i prioritet. Så. Tja! God dag, Jens. Hej. Hur är läget? Är det bra? Det är bra. Tja Sara. Hej. Gick jättebra det här mötet? Ja, det gjorde det verkligen. Ja, så får vi se vad som händer. Jo, jag kom ju lite för sent till det här mötet. Och det kändes några lite minuter. Sådär. Ja, aj då. Ja, det var några minuter. Det var väl okej. Jag är extrem mån om tid liksom. Jag känner verkligen att man ska komma i tid. Jag har fått lära mig sin barnsben liksom. Hur ser du på tid? Alltså, jag tror att det är mycket mer okej att komma lite för sent när privat än professionellt. Nu var det ju helt okej, det var några minuter. Det gör absolut inget. Precis, ja, men det var inga problem. Jag tycker fortfarande om det. Men privat så kan jag säga att jag är väldigt ofta försenad själv. Så jag blir nästan lite lycklig när någon är... Det blir ett plus, för då kan jag känna mig lugn och för en gång skulle komma jag i tid. Ja, men då så. Grymt. Vad sa du? Ja. Wow. Det är tight. Ja, du. Smörjer in bilen i vaselin. Sen kör man. Vi ses. Jag kommer att släppa in dig. Sådär, då är vi klara. Vi ska till Locals som ligger där borta. Och därefter dra hem. Nej, just det. Vi måste förbi Scandinavian Photos också. Har haft problem med hårddiskarna. De är helt enkelt fulla med en massa filmer. Så behöver köpa till något extra där. Sen hem. Fortsätta editera. Och ska nog också passa på att träna lite. Måste komma i form alltså. Oh shit, vilken liten. Ska jag stänga den här lilla? Ska vi in här? Bara för att visa hur... Här är vi. Det här är kontoret. Henke. Här sitter det 40 anställda. Nu ser jag inte om vi är med här. Nej. Det är världens minsta kontor. Ja. Den är typ 1,1. 1 ja. Gånger 1. Ja. Nej. 1,25 gånger en meter. Ja. Men det är två saker som är problem med, vet du det? Nej, det är en sak som är problem, skulle jag säga rakt då. Det är mitt ego. Det får knappt plats här inne. Ja. Det är jävligt jobbigt. Så när du har stängt dörren nu känner jag mig väldigt trängd. Och sen när du står här och andas med mitt i ansiktet, det är också jättejobbigt. Nummer två är att det enda man har är ju här. Och det får ju alltid plats. Hur liten är det?
Men vi måste visa det här. Oj, han är så smart. Oh, jag ser smart. Och där är 12 ansare, så det känns, jag lovar dig. Det är inte matchhandskar, men det är ändå 12 ansare, så det gör ont. Ja. Så, rakt på sak. Kontinuitet. Ja. Jag försöker träna, jag blir bara tjockare. Nej, det men blir jag inte. Tappar kontinuiteten. Mm. Henke är hälsoexpert. Han har även den här restaurangen som heter Locals. Kan nog vara en av de bästa restaurangerna som jag vet på rak arm. På Malmskillsgatan. Varför? Av tre anledningar. Ett, det är centralt. What? Det är centralt. Till allt jag gör. Den är alltid i närheten av vad jag gör. Två, det är garanterat hälsomat. Så ingen bullshit, inte den där hälsotallning som man kan hitta på andra ställen. Utan det är garanterat bra mat. Varför vet jag det? Jo, för jag har filmat de här kockarna hur många gånger som helst. Ingen fuskar. Det finns ju knappt någon salt eller socker i maten. Mm. Så det är asbra. Tredje grejen är att det var ett skönt gäng. Det var tre. Har jag redan sagt tre? Nu är vi på den generella biten. Ta tre på den generella biten. Det är jävligt svårt. Nej, men det är... Off, jag orkar inte hålla armen så väl. Men för du är publik... väldigt nära. Ja, men jag måste försöka få in... Integritetszonen. Jag håller glasögonen så vi upp det där. En sak som vi ska veta om Henke är att han aldrig bjudit hem mig. Nej. Det säger väl ganska mycket om... Och ändå bor jag i förorten. Nej, det gör han inte. Förorten är mer än det. Jo, då kan okej. Okay. Vad heter din förort? Exakt. Saltsjöbo. Det är fan en förort. Det är 40 minuter från stan. Okej. Okay. Jag har jättemycket problem där. Ja. Lyxproblem skulle jag säga. Men... Ja, men absolut. Okej. Okay. Ja, bussen kommer inte i tid en dag. Men det gör ingenting. Nej. Jag gillar det ändå. Så, hur som helst. Vad skulle du säga till publiken vad gäller komma i form igen? Jag vet att du har pratat mycket om det förut. Men jag skulle lägga på den här tyngden att hur kan man få kontinuitet i träningen? Ja, alltså hur man får, man har skulle jag säga kontinuitet. Man har kontinuitet. Och det är det man märker nu. Vad är det nu? Juni, början av juni. Nu ser jag på gäster här som går där och tränar ätit. Och de kanske inte har gått in för det. 100-100 men ändå ätit här lagom många gånger och tänkt på sin mat hemma och börja röra på sig. Nu tänker jag vanlig rörelse. Och då märker man att nu börjar hända grejer. Det tar lång tid innan det börjar liksom hända riktiga grejer. Och jag tror att det första är att man tappar vikt. Om vi pratar nerför. Man tappar vikt först, det går fort. Sen är det pannbenet. När det börjar stanna och vad händer nu? Jag måste öka någonting, dra ner på någonting, börja labba med grejer. Det är då det börjar hända. Och nu nästa scen när man kommer in i nästa fas, det är då det börjar hända grejer. Och det ser jag på dem nu. Och jag lovar att de är så få, de som är kvar från början som man snackar om. Jag har några killar som har gått in riktigt, riktigt mycket här av sig själva. Jag har ingenting med dem att göra utan själva. Men äter det här kanske 3 dagar i veckan hos mig. Så att de, det räcker. Men det är kontinuiteten, att de är hela tiden så här. Och det är svårt. Fan, det är ju 5 månader, 6 månader nästan. Så det hör ni, 5-6 månader. Sen blir det ännu svårare. Sen blir det ännu svårare. Men har du kommit så långt, då bör du ha en ny rutin. Vilket man behöver. Hur som helst, vi är här. Låt oss kolla in kockarna. Ja, god kockar. Jag måste svara. Alex, superkocken. Isar, supermediaguru. Där, mätt och belåten. Vi ska precis runt Scandinavian där borta. Och ja, sen åka hem, definitivt. Oj, kolla in det här. Vilken jäkla blick. Den där tar all ens uppmärksamhet när man går förbi. Så, vi är fortfarande in i stan. Det är Sveavägen som korsar Kungsgatan. Thank you.
Tja, läget är bra. Externa hårdrift. Det är bra. Det finns många bra kamerabutiker och alla har olika typer av service. En av de bästa är Scandinavian Photos på Sveavägen. När man träffar upp den här killen, Marcos. Kolla in Mekno på Vimeo, då kommer ni se lite av hans grejer. Han filmar jättemycket. Eller gör du det? Ja, jag filmar lite. Han filmar jättemycket. Så, sista butiken. Så nu har jag allt vad jag behöver. Behöver en liten pryl som jag ska använda till morgondagens filmprojekt. Jag ska nämligen ta del av servermassan. Och med den här kunden ska vi fånga det som händer runt omkring. Men jag får inte filma med min Sony A7S 2 utan jag får köra bara med mobilen. Och där måste jag klura ut. Jag vill inte ha de här skakningarna. Så min tanke är att ha någon slags gimbal-lösning för mobiltelefon. Och då vet jag att kameradoktorn ska nog ha det. Så vi drar dit och ser vad de har helt enkelt. Där, nu är vi tillbaka igen. Jag har den här gimbal från kameradoktorn. Måste bara säga att kameradoktorn, om ni vill ha riktigt bra service, gå förbi dem. Alla är supertrevliga. De har olika kunskapsområden. Vissa är jätteduktiga på filmdelen, andra är duktiga på kameran och så vidare och så vidare. Men definitivt värt att kika förbi. Nu! Och jag är inte betald av kameradoktorn eller något liknande, utan det här är bara min ärliga åsikt. Så! Här är den, en gimbal för mobilen och den heter just, vad heter den? Det är ett märke som heter Siyun, hoppas jag uttalar det rätt. Vi ska testköra den, jag har ungefär 24 timmar på mig att lära mig. Sen måste vi vara ute på skarpläge och jobba med en kund. Borde inte vara några problem, man vet aldrig, jag har ju inte öppnat paketet. Borde vara lugnt, jag menar. Det står ändå smooth här, så det borde ju betyda att det är ganska enkelt. Ja, men vi kör igång nu, så får vi se hur det funkar. Så efter det här så kommer ni få se en liten testfilm. Nu säger jag det, jag har inte ens gjort testfilmen, men förhoppningsvis så kommer ni få se en ganska okej testfilm när jag springer runt liksom och testar den. Cool! Riktigt kul alltså. Väldigt lätt att köra igång med. Inga konstigheter. Den är ju lite sådär så att man tappar kontrollen över vissa gånger. Men
jag menar, får tänka på prisklassen så känner jag att det är en riktigt rolig leksak. Och någonting som är direkt en fördel, det är när man använder en produkt och så känner man, ah, shit, jag skulle kunna göra en massa olika saker med den här. Att den väcker en massa sådana idéer är ju direkt en fördel. Vi var ju ute, vi svävade runt, försökte springa över bänkar, springa, gå, fånga från sidorna. Jag tror, jag har inte klippt ihop det än och jag har inte sett alla delarna än. Jag tror det varit ganska bra. Och återigen, för den budgetklass som den ligger på, så är det nog en jäkla rolig produkt. Nu ska vi se imorgon när jag använder den i skarp läge med kund. Och förhoppningsvis så får jag inte skämmas här och det kommer gå bra. Vi får se. Men tills dess, prova gärna gimbals. Jag tror det kan vara värt för er som vill addera någonting extra på era vloggar, eller om det är någonting som ni vill lägga till i det andra typ av material som ni redan har. Som till exempel att man följer någon, att ni springer eller vad det är. Ja, men det är väl typ det, tycker jag. Jag behöver testa mycket, mycket mer för att veta exakt vad mer klarar den av. För jag får en känsla ändå att det är lite plastigt. Det kan vara så att den håller just idag, men om 2-3 månader så kommer den inte att hålla. Det får vi se. Jag kommer använda den fullt ut. Jag kommer ha den i väskan och köra på. Jag kommer definitivt ersätta vissa scener som jag normalt sett filmade med kameran. Kommer jag filma med den här och se om det liksom funkar. Och ni får ju bara se och bedöma därefter. Kommentera gärna om ni har haft egna gimbals, prova egna gimbals. Vad ni tycker är skillnaden, fördelar. Vilka märken gillar ni och så vidare och så vidare. Tills dess. Vi ses. Och imorgon. Då kör vi.